Nina, du visste ju att Marcello skulle vara i huset. Ja. Och ni har ju haft ett bråkigt förflutet. Mm. Varför åkte du ändå dit? Alltså, när vi var ifrån varandra han åkte så hade vi inte chans att liksom prata och sånt. Så att för mig var det liksom att, men gud, jag har gått vidare. Liksom, vi hade ingen så här break-up-period. Så jag var så himla stark vad jag kände i Sverige. Och då kände jag så här, när jag fick erbjudet bara... Först tackade jag nej, typ så här, bara nej men gud, det går nog inte. För det har gått så lång tid. Men sen bara nej men shit, jag bara gör det. Jag kan också, alltså two can play this game, typ så här. Så då kände jag typ att jag åker inte dit för hans skull. Men det är väldigt lätt att säga. Och när man ser varandra, alltså det var helt sjukt verkligen. Så men du tänkte inte att det skulle vara jobbigt då att komma dit och träffa Nej, honom. Jag var så himla naiv och bara, men gud, det här klarar jag av liksom. Och bara, alltså. Men jag mådde ju verkligen inte bra. Jag var så instabil med mina känslor. Och det blev ju bara värre när jag kom dit. Vad tänkte ni andra när ni sa att det var Nina som bara kallade oss springare? Camilla, du kände igen henne direkt. Ja, man säger att jag tänkte bara fuck. Alltså, det var ju känslosamt. Jag kommer ihåg när jag kom upp där, så det första jag gjorde, jag kände inte igen henne heller. Visslade. Så att jag gick upp och busvisslade. Ja. Och bara låg och om man ser nöjd igen när jag går och kollar mot henne, jag bara jävlar. Så bara när jag sett mig, jag bara... Och så får jag se att det är Nina och då får jag panik. För jag och Nina, vi har ett litet förflutet kan man säga. Men hur tycker du annars att du blev mottagen på hotellet? Väldigt bra. Alltså verkligen alla tjejer speciellt. De var jättesköna. Sen killarna var så reserverade. De vågade liksom inte ens prata med mig. Så det var lite jobbigt för att jag försökte hitta någon att spela med. Jag var alltså väldigt lite så här, betuttade Theo. Men alla bara, nej. Så jag bara, shit, vad fan jag är här ens typ. Ja. Du och Marcello låg ju första kvällen. Mm. Det var inte som du hade planerat, eller? Nej, det var ju verkligen inte det. Jag minns att jag pratade med mina vänner och liksom min familj. Och bara, jag lovar, jag ska inte ha sex. Men det är ju väldigt lätt. Alltså, det är ett vanligt breakup vi hade. Det är bara att det är på tv. Så att det är väldigt många som liksom dömer. Men gud, hur kunde hon gå tillbaka? Hur kunde hon göra det här? Men det är ett vanligt breakup. Vi är två vanliga personer liksom, med helt normala känslor. Men på väldigt konstiga förutsättningar. Så att... Där bodde vi ihop och det är nog självklart. Mm. Ja, man har ändå en trygghet i den personen man har tillsammans, ja, med. Ja, liksom. Verkligen. Och även fast jag kände när hon kom in att det kommer aldrig bli vi två igen. Ja. För att vi hade... Det var inte som att jag bara stack när vi var tillsammans. Så var det verkligen inte. Vi gjorde ju slut lite innan. Vi hade tjafs. Och jag sa, du får bo kvar hos mig tills du hittar din lägenhet. Du skulle flytta in typ... Nu flyttar det. Två veckor alltså, efter jag hade åkt dit. Jag ville inte kasta ut dig. En normal människa kanske hade kastat ut dig. Liksom. Bara, det här är min lägenhet, nu får du gå. Det är alltså, slut. Ja, jag vill liksom inte gå in på detaljer så, jag kommer bli jätteledsen just nu. Men vi kommer tycka väldigt olika om det här. Men jag kan ju genuint säga att liksom, vi var tillsammans, vi var pojkvän och flickvän. Och jag, menar du att ni inte har varit pojkvän och flickvän? Eller jag vet inte, hon kan säga det, men jag vi firade liksom jul och nyår och alltihopa, vi bodde tillsammans. Men vi gjorde slut typ i januari. Men jag sa, kan vi bara... Det finns mycket som händer, skitsamma, vi släpper det. Kan ni bara på riktigt nu? Men jag säger absolut att vi inte var tillsammans. Och det vet du, ni åkte till Malmö också, vi var absolut inte tillsammans. För jag bara... Det har sagt till min vän också, jag träffade tåget. Så det här var något så... Det är många som kan stryka det där, intyga det där. Vill du säga någonting, Nina? Jag vill bara säga att liksom, det var något så... Jag vill inte bli ledsen, jag vill aldrig bråka med dig. Men det var något så fruktansvärt destruktivt relation. Jag är fortfarande din vän, jag kommer alltid vara det. Vi tycker väldigt olika, vi är olika personer. Men jag kan verkligen säga att jag har liksom... Vi gick på bio liksom innan du åkte, det var liksom februari. Vi liksom bodde tillsammans. Så det var liksom, jag vet att du var redo att göra slut, men vi gjorde inte riktigt slut. Alltså det var liksom, vi var ju ändå liksom, vi drogs till varandra. Jag kommer alltid respektera att dina känslor svalnade väldigt långt innan. Det kommer jag verkligen göra. Men du måste också ge mig den respekten att... Det var inte riktigt att du verkligen så här, det var ändå så tufft för dig att lämna med. Vi är bara människor, så att vi bara kan vara ärliga med det. Det är inte lätt att lämna någon. Så att även om nej, du var redo... Jag gillar dig fortfarande liksom, jag vet, som människa. Liksom. Men du vet ju vad som men så att liksom, för jag är lite så här... Folk tror typ att jag tvingade honom. Det var inte så det var. Så att det ville bara, ja, men det är bara känsligt. Jag trodde inte att jag skulle begråta idag. Det är bara ett känsligt ämne. Det är jättemycket känslor. Och på tal om känslor... Ninas ankomst till hotellet fick det känslor hos alla i huset och den som verkade mest upprörd var nog Jesper. Oh mamma! Stämningen på hotellet dras ju ner ordentligt nu när Nina är här. Marcello blir helt låst, jag menar, ingen kommer våga hålla på med Nina, Maru kommer inte våga hålla på med tjejer. Jag vill inte ha Nina här. Jag vill inte prata med honom för mycket för det känns att det påfästar. Nej, men det är klart det är jobbigt, jag menar. Han har ju byggt upp tillit och visat tillit till många tjejer. Exakt. Och så fort hon kommer in så börjar folk tvivla. Och jag är lite jätteviktig på Marcel också så jag har Jag skulle vilja ha Nina och en till tjej bakom mig. Skicka ut Nina. Ja. Nej.
Det säger inte till någon. Nej, men det är... Jag gick in till Jesper och han berättade att han har planat att han vill skicka ut Nina härifrån. Men jag förstår honom, för det är jobbigt för Marcel att sitta i den sitsen han gör. Och de är rädda att hon ska försöka fucka Marcel och skicka ut honom. Det är lika bra att få ut Nina först. Planen nu är väl att få ut Nina så fort som möjligt, så vi får tillbaka en skön stämning i gruppen som vi hade innan hon kom. Jesper, varför tycker du att Nina förstör stämningen? Det är hårt sagt, det är det. Men jag och Nina, vi hade hat mot varandra där. Och jag och Maro hade byggt upp en tillit till så många tjejer där inne. Och så fort Nina kom in så började ju alla tjejer tvivla på Maro. Jag kan inte stå och hålla i de andra själv. Och sanningen är ju att många av dem var ju typ dragna just till Maro. Och då känner jag så här, shit, vi kan inte tappa de här tjejerna nu. Så att egentligen var det väl inte stämningen, den var ju konstig. För att det var inga tjejer, du vet, som vågade gå fram och hålla på med Maro på samma sätt. Och som ni ser, Theo vågade inte hålla på med Nina. Alltså det var bara en konstig stämning. Och jag hade inte signat upp för Ex on the Beach, jag hade signat upp för PH. Och jag kände bara, det här är så fucked weird. Och man vill inte ta besluten att skicka hem någon egentligen. Man vill ju skapa sig så lite finare som möjligt. Men det här var verkligen på den nivån att jag kunde verkligen sträcka upp handen frivilligt direkt och säga att jag tar ut henne alla dagar i veckan liksom. Mm. Men kände du att hon var ett hot som spelare eller att typ att hon skulle sno Marcelo från dig liksom? Nej, alltså jag tror ju nästan typ, eller det här är en teori, jag vet inte. Jag tror Nina typ hellre skulle vilja se mig lämna just när du kom in än Maro eller någon annan. Det var, tror. Ja, jag tror också det var så faktiskt. Men jag kommer ihåg, du är skitnojig. Det var det han sa, att vi måste skicka ut Nina för hon kommer inte skicka ut mig. Hur känns det för dig och Harry? Ligger det någonting i det Jesper säger? Eller? Ja, alltså verkligen. För när jag visste att Jesper också var där. Så att jag tänkte bara, ja, någon av dem... Jag tänkte inte, alltså min plan var inte att spela med dem. Men sen så Jesper blev till och med min trygghet där inne. Alltså sjukt nog, det är så fort du känner någon så du tyr till den personen. Så att jag och Jesper klickade ju för att vi kände varandra liksom. Så att, ja, det blev så att jag litade på dem mer. Alltså vi har inte alltid hatat varandra, jag och Nina. Nej, vi har varit bra vänner och sen så har vi haft... Mycket intriger upp och ner. Så att... Ja, verkligen. Det var väl typ att vi hittade ju tillbaka och vart polare innan. Vi hade ju skitkul där inne. Ja, exakt. Den veckan du var kvar. Nej, jag skojar! Marcelo, hur kände du att Jesper som var din polare ville ta ut Nina? Alltså först kände jag också så att det här är inte bra. För att jag märkte ju ingen tjej, alla tjejer försvann. Nina var där, alla bara puff från att vara här liksom, så var pang. Så hittade jag inte en enda liksom, som att jag var själv på hotellet. Så att det kändes typ så här, shit, vi hade det så jävla bra. Allt under kontroll liksom. Vi hade allt, ja men... Som vi ville det. Och så kom hon in så kände jag att ingen vågade vara med mig. Och hon kände väl likadant också när hon kom in. Ingen kille vågade gå fram till henne. Så då kände jag typ lite så här. Om jag ska kunna gå långt här, då är det typ Nina och jag som får spela liksom. Men då tänkte jag, det kommer bli som första året vi var med. Ja. Då är vi ett starkt par. Vi har varit tillsammans. Då kommer de bara sparka ut oss sen efter den. Så att det var en jävligt tuff situation. Och Jesper ville ju skicka ut Nina för han kände att hon vill skicka ut honom. Så att jag ser hela den här veckan. Jag satt som ett frågetecken. Jag tror att jag var helt, helt jävla tom. Camilla, tycker du att det påverkade stämningen i huset när Nina kom in? Ja, men det är klart. Det blev det för alla. Men... Ja. Hur förändras det för dig? Men jag kände väl att jag behövde backa lite. Från Marcelo? Ja, och sen ville jag... Typ, alltså i början så var jag väldigt på Nina. Men jag ville visa att jag var trevlig och sådär. Men sen så kände jag väl också, okej, jag är för på. Och så blev jag mer tillbaka dagen där med. Hoppas ni gillade klippet. Om ni gjorde det så borde ni klicka på prenumerera och den lilla klockan bredvid knappen för att inte missa något. Ni kan också se hela avsnitt av PH på Via Free.